Jag tänkte kolla om ni kan ta upp händerna. Gött, då är ni redo. Tror du att du och jag kommer att ses igen? Tror du att du och jag har en framtid tillsammans? Tror du att du och jag kommer att leva länge? Det tror inte jag. Snyggt, hör du det? Du och jag kommer att minnas den här kvällen. Tror du att du och jag kommer att drömma oss tillbaka? Tror du att vi kommer leva lyckliga i alla våra dagar? Även om vi aldrig mer ses. Okej, nu händerna upp! Tack.